Mitell, du läser lite statistik efter matcher. Är det något intressant du har funnit? Nej, jag tittar lite stats som vi brukar göra. Den stämmer ibland. Så att man ska inte lita fullt ut på den. Men jag tycker totalt att vi gör en jäkligt bra match. Och det kunde siffrorna kunna ha runnit iväg, tycker jag. Och i det läget vi var med några torsk så var det viktigt att sätta upp en bra prestation. Och visa hur vi kan spela när vi är hyfsat fullt manskap och trycker på lite. Så att, jag var glad över prestationen. Och hur var känslan i omklädningsrummet efter segern? Nej, men såklart skönt att vinna. Det behöver vi göra om vi ska vara topplag. Så det är ingen som tycker om att förlora. Och det var jävligt frustrerat efter Västerås-matchen. Där vi ändå gjorde en ganska bra match långa stunder i en tuff bortamatch. Så det var skönt idag att vi lyckades knyta ihop säcken till slut. Och vann med 3-1. Så att det var onödigt spännande, tycker jag, in i slutet. Vi hade ju extremt mycket lägen att avgöra matcher långt, långt tidigare. Men så är det ibland. Fick en tuff start också. Tingsryd gjorde ett tidigt ledningsmål. Ja, men jag tycker att vi har blivit mycket bättre på det om man jämför med i fjol. Att vi är bättre på att knyta näven och komma ihop som lag och köra ordentligt och inte bli för påverkade av det. Så att, jag tyckte totalt så att vi gör ju bra match över 60 minuter och det är något olycksfall i arbetet här och där. Men framförallt är det väl effektiviteten framåt som man skulle önska lite mer mål av. Men i övrigt så är vi ju ganska nöjda. Så att den här matchen jämfört med de 10 som vi har förlorat nu på sistone, är det någon skillnad, tycker du, i spelet? Ja, men det tycker jag. Och det har vi ju pratat om. Jag tycker de matcherna som var innan jul, då var vi för passiva och för ointensiva och inte alls det AIK vi vill vara. Delvis på grund av alla skador. Sen fick vi 4 dagar ledigt vid jul och sen hade vi ett nytt snack i 25. Och jag tycker Västerås-matchen var ett steg framåt åt rätt håll med det intensiva och fartfyllda och tuffa AIK vi vill vara. Och idag igen så tycker jag vi sätter upp många bra prestationer och många bra byten. Så att känns som vi är på rätt väg igen. Är någon enskild spelare som ska hyllas lite extra, tycker du? Jag tyckte att det var många som var bra faktiskt idag. Kastunga gjorde ju 2 mål och med tanke på att det var extremt svårt att göra mål så var ju det väldigt viktiga mål. Jag tycker Nordsline med From och Dala, att de sätter tonen emellanåt och kör. Sampa fantastisk i att få med sig publiken och hela laget, tycker jag. Så han är grym de här matcherna när han är förbannad vid lunch redan. Då vet man att idag ska det köras. Ja, det var ju ett byte, han gav ut 3 tacklingar. Ja, exakt. Och få med sig en utvisning så vi får 5-3 som vi gör 1-1 på. Så att det visar ju bara hur han leder laget. Och jag tror alla som är här, det är ju anledningen till att de älskar han. Så att vi är tacksamma att ha han och han är ruggigt viktig. Skönt att avsluta året med en seger. Ja, absolut. Och just att vi är på väg åt rätt håll i spelet och attityd och det här igen. Och har suddat bort de här 5-6 veckorna, tycker jag, med mycket skador och lite trötta ben och lite slitna så där generellt. Så de här 4 dagarna över jul gjorde nytta och sen får vi några dagar nu på nyår. Och sen kommer det komma ut ett nytt AIK på andra sidan nyår. Vi ser framåt. Gott nytt år. Detsamma.